förhör med Annika Spalde avseende händelsen i Bofors. Och Annika, får på samma sätt berätta själv om det här först. Varsågod. Ja, tack. Det här var under en vecka då det var ett fredsläger i Karlskoga. Och aktiviteter av olika slag ordnades för att uppmärksamma och arbeta mot tillverkningen och försäljningen av vapen från Sverige. Och på det här området som Bofors har i Karlskoga, det är framförallt två olika företag. BA Systems Bofors heter det ena nu, och det andra Saab Bofors Dynamics som har verksamhet här. Och vi visste ju att vapen som tillverkas här skickas iväg kontinuerligt till bland annat till områden med väpnade konflikter som Indien. Och så går vapen härifrån till USA och bland annat specialbeställa GPS-styrda granater som heter Excalibur görs här, eller delar av dem görs här, och de är just beställda av USA och som använder dem sedan 2-3 år tillbaka, tror jag, i kriget i Irak. Så vår avsikt här vid det här tillfället 15 juni, det var att göra en vapeninspektion, det vill säga att gå in på området och för att få mer information om verksamheten här, hur det är, genom att studera saker som vi kunde finna utanför byggnaderna, titta in genom fönster och helt enkelt få så mycket information som möjligt utan att gå in i någon byggnad då. Och för att bättre kunna bekämpa den här, som vi menar, brottsliga verksamheten, som ju också då tydligt strider mot de svenska riktlinjerna för vapenexport. Bland annat att vi levererar vapen direkt till USAs krig i Irak. Så vi klättrade över stängslet, eller två stängsel måste väl ha varit, och gick runt och tittade inne på området. Jag kommer inte ihåg exakt hur lång tid det var. Jag tror att det var runt en timme eller en och en halv timme eller någonting som vi gjorde vår undersökning innan vi blev upptäckta av vakter på området då. Och de visste ju, eftersom det här var under ett fredsläger som vi hade informerat både företagen och polis om i förväg, att vi skulle ha lägret och vad det innebar och sådär. Och vi hade också varit där, haft ett liknande läger sommaren innan då. Så att alla, även då vakterna som jobbade den här natten, var väl medvetna om att var vi kom ifrån, så att säga, och ungefär varför vi var där också. Så vi då ställde några frågor till oss och jag tar för mig att vi inte blev förda till polisstationen utan blev förhörda på plats och släppta där, om jag inte minns fel. Då, varsågod åtagande. Tack. Hade du tillverkat någon stege på något sätt, eller du hade med dig i vart fall, eller? Ja, jag hade varit med på det, ja, precis. Enligt beslagsprotokollet så gör man det beslaget på polisstationen, men du var osäker på om ni fördes dit, eller? Det kan vara att jag blandade ihop det med året dessförinnan. Jo, nej, men det är nog sant att antingen om vi fördes dit direkt eller om det här var dagen efter. Men i alla fall så kommer jag ihåg att jag var på polisstationen för ett par år. Du är också antecknat att du hörs på polisstationen. Ja, hade ni några andra föremål med annat än stegar? Vi hade brev med oss som vi också, till de anställda som vi tejpade upp på flera ställen så att det skulle vara stor chans att anställda där såg dem och läste dem.
Med bland annat en uppmaning att om de hade uppgifter som de ville förmedla till oss om verksamheten, så de gärna fick ta kontakt med oss. Annars så kommer jag inte ihåg, ja, eller inga andra verktyg eller så. Den här aktionen, var det för att kognosera eller vad ska den vara bra för? Ja, det är för att det är svårt, i efterhand får man information om affärer och så, men det är svårt att i förväg, eller de vapenaffärer som planeras eller och som går in så här, under innevarande år, så att säga, är väldigt svårt att få information om. Så att det i första hand var syftet att kanske genom dokument eller genom saker vi kunde se där få reda på mer om affär och vad den tillverkning som skedde just då, vart den var avsett för och sådana saker. Fotograferar ni? Nej, det inte. Förde ni anteckningar? Ja. Och det är viktigt att även Per Stindholm var med också. Ja, precis. Och att var ni 10-tal eller hur? Ja, 10 är jag säker på att vi var. Mm. Vi gick in från lite olika håll för att undersöka olika delar, och det är ett rätt så stort område detta. Men vi var totalt 10. Mm. Ja, tack. Carl Sandberg. Jag har inga frågor, tack. Och Torell. Nej, tack. Okej, då är förhöret slut.